Hej, jag heter Lukas Reijonen, Åbobo och jag studerar till sjökapten på Novia. Jag började min karriär i branschen på Axel med att studera till styrman på Axel och jag ville utbilda mig vidare och bestämde mig att fortsätta här i samma hus och samma plats och fortsatte jag på Novia till sjökaptens examen. No, det är säkert den här veckas. Vi har bra utrustning här, vi har så här veckaskurser alltid och det funkar för mig och lärarna kommer emot ganska mycket med att om man är på jobb så inte det är något problem de kan fixa, man kan få fixat kurser efteråt och före. Om jag ska få examen nästa år skulle det vara jättebra och sen efter det att jobba inom branschen som jag nu har utbildat mig här i 5-6 år så skulle det vara jättebra. Bra utrustning har vi här. Det här är den bästa sjöskolan i Åbo, eller alltså i Finland. Lärarna är, som sagt, de är jättebra med att förstå den här branschen och man kan jobba runt saker och problem. Och det är allt som har vi bra filis här i skolan.